huvudsats och bisats. Vad är skillnaden? För SFI, svenska för invandrare. Vad är en huvudsats? En huvudsats är en mening som kan stå själv. Jag förstår informationen. En huvudsats måste ha ett verb och ett subjekt. Verb är något man gör. Till exempel springer, dansar, läser. Eller verb är något som händer. Det regnar, det kokar, det faller isär. Subjekt kan vara pronomen eller substantiv. Exempel. Jag läser. Subjekt, verb. Hon springer. Subjekt, verb. Flickan dansar. Subjekt, verb. Det regnar. Subjekt, verb. Vattnet kokar. Subjekt, verb. Köttet faller isär. Subjekt, verb. Det här är direkt, rak ordföljd. Det betyder att subjektet står först och sedan verbet. Subjekt först och sedan verb. En huvudsats kan bli längre. Den kan ha flera ord än subjekt och verb. Exempel. Jag läser en bok. Jag läser en spännande bok. Jag läser en spännande bok i sängen. Jag läser en spännande bok i sängen på kvällen. Jag läser en spännande bok i sängen på kvällen klockan 21.00. Den första huvudsatsen, meningen, blir längre och längre och längre och längre. Men det är fortfarande en huvudsats. En huvudsats kan börja med subjekt. Då är det direkt ordföljd. En huvudsats kan börja med tid eller plats eller objekt eller bisats eller frågeord. Och då är det omvänd ordföljd. Exempel. Subjekt först. Jag läser en bok. Det är rak, direkt, ordföljd. Objekt först. En spännande bok läser jag. Omvänd ordföljd. Det betyder att verbet kommer efter objektet. Det kommer på andra plats. Plats först. I sängen läser jag en spännande bok. Omvänd ordföljd. Vi börjar med plats i sängen. Sen kommer verbet och sen subjekt. Omvänd ordföljd. Verb före subjekt. Verb före
subjekt. Rak ordföljd, subjekt före verb. Tid först. På kvällen läser jag en spännande bok i sängen. Omvänd ordföljd. Vi börjar med tid, på kvällen. Efter tiden kommer verb, på andra plats. Efter verbet kommer subjekt. Omvänd ordföljd. På kvällen klockan 21.00 är också tid. Ett långt tidsuttryck. Efter tiden, om tiden är först, kommer verb. Och efter verbet, subjekt. Omvänd ordföljd. Frågeord först. Varför läser du en spännande bok i sängen på kvällen klockan 21.00? Frågeord först. Varför? Sen kommer verb om frågeordet är först. Och efter verb subjekt. Omvänd ordföljd. Om ordföljden är rak så kommer subjekt före verb. En huvudsats kan stå själv. Jag förstår en mening som är en huvudsats. En huvudsats kan stå tillsammans med en annan huvudsats. Till exempel, jag läser en bok i sängen och jag äter ett äpple. Två huvudsatser. En huvudsats kan stå tillsammans med en bisats. Bisatsen ger mer information. Bisatsen kan inte stå själv. Jag förstår inte bara en bisats. När hon kom hem. Vad då när hon kom hem? Jag förstår inte. Eftersom jag var sjuk. Vad då eftersom jag var sjuk? Jag förstår inte. Trots att hon inte hade körkort. Vad då att hon inte hade körkort? Jag behöver mer information. Jag behöver en huvudsats till bisatserna. Bisatsen börjar alltid med en bisatsinledare. Exempel på några bisatsinledare är när, man frågar efter tid. Eftersom, man frågar varför. Trots att, som informerar om en motsats. Den säger inte varför utan det är tvärtom. Om, som är ett villkor, condition. Att, som oftast förklarar, berättar ett påstående. Jag tycker att, jag vill att, jag lovar att. Till exempel, som fungerar som både bisatsinledare med subjekt efter eller som ett relativt pronomen och då kommer det ett verb efter. Jag läser en spännande bok på kvällen eftersom det gör mig lugn. Varför läser jag en spännande bok? Jo,
eftersom det gör mig lugn. På kvällen läser jag en spännande bok trots att jag är trött. Jag läser en spännande bok, men jag är ju trött. Jag är ju inte pigg. Jag är motsatsen, men jag gör det ändå. När jag lägger mig på kvällen läser jag en spännande bok. När läser jag en spännande bok? Jo, när jag lägger mig på kvällen. Om jag har en spännande bok läser jag den på kvällen. Så ett villkor. Har jag en spännande bok hemma, då läser jag den på kvällen. Jag har en spännande bok som jag brukar läsa på kvällen. Som är boken. Och i bisatsen så blir den objekt. Här är subjekt. Jag har en bok som är spännande. Som är subjekt i bisatsen. Och som är boken. Det är boken som är spännande. Trots att jag är trött på kvällen läser jag en spännande bok. Trots att är bisatsinledaren och den är visar att det finns en motsats. Jag är trött men jag läser i alla fall. Jag vet att jag har en spännande bok hemma. Vi har bisatsinledaren att. Och här ett påstående. Jag har en spännande bok hemma. Jag vet det. Ett ord som man måste vara uppmärksam på i bisatser är inte. Inte. I en bisats kommer inte före verbet som jag inte brukar läsa på kvällen. Som inte är spännande. Trots att jag inte är trött på kvällen. Att jag inte har en spännande bok hemma. Inte i en bisats kommer före första verbet. I en huvudsats kommer inte efter första verbet. Lycka till med dina bisatser!